Den dömde mordbrännaren Alexander Andersson som dömdes för mordet på sin tidigare flickvän till livstidsfängelse, ett straff han nu avtjänar på Saltviksanstalten. Han har nyligen beviljats en 4 timmar lång permission. I kriminalvårdens dokument framgår det att Alexander Andersson önskar att få åka till ett ställe med vacker natur, allra helst i skogen, och han ansökte också om att få fika och inhandla tändare. Andra önskemål var bland annat att få köpa cigaretter, böcker och ett plektrum. I sitt beslut så skriver kriminalvården att anstalten inte har några invändningar mot att bevilja Andersson den så kallade lufthålspermissionen, men att han inte i alla delar kan räkna med att få genomföra sina önskemål såsom inköp av diverse saker. Det var i juni för 2 år sedan som 25-åriga Anna Fält dog efter att hennes tidigare pojkvän Alexander Andersson satt eld på hennes lägenhet. Rökdykare lyckades få ut Anna Fält, men hennes liv gick inte att rädda. Och Alexander Andersson har varit tidigare dömd för flera brott, och när han, bland annat när han hällde bensin på Anna Fälts ytterdörr och tände på, något han förklarade med att han var svartsjuk på henne.